Vad vill vi uppnå? Jag kommer från länsbiblioteket i Örebro län. Och vi har ett projekt tillsammans med länsbildningsförbundet i länet att åstadkomma en strategi för att få länsbiblioteken och länsbiblioteket och studieförbunden att samverka. Att folkbildningen och biblioteken samverkar. Och då har jag gått ut med en enkät för att fråga, vad ser ni för möjligheter? Tycker ni att det är en bra idé? Vad har ni för målgrupper? Och vad vill ni själva uppnå med att samverka? Och då säger man att man ser att det är en väldigt bra idé att göra saker tillsammans. Man säger att det är svårt att hitta personal till att göra det här. Men viljan är god. Jag fick svar ifrån cirka 40% av de 12 kommuner och alla studieförbund som finns med i länsbildningsförbundet. Så att det är ju ett stort bortfall också. Då kan man tänka sig att de som inte svarar kanske har en lägre syn på samverkan. Men samtidigt så tror jag att det finns mycket att gå fram med. Och den här strategin som vi nu vill skapa, den finns också med som ett mål i den digitala agendan för Örebro län. Och där har man kommit ganska långt och länsstyrelsen och regionförbundet och landstinget som är signatärer, de kommer att presentera den här nu. Nu var det slut.